Oh, Mr. Kajüven, oh! Du får visst huvudvärk varje gång du har en dust med Mario Brothers. Jag kunde ha tagit över svampriket för länge sedan. Om bara de här rörmokarna inte hade fallit ner i avloppsröret i Brooklyn. Tänk om vi kunde vrida tillbaka tiden, Papsinkung. Vi måste göra en liten tidsresa. Jag måste vara försiktig. Detta är mitt enda tidsreserör. Jag förstår inte hur det där dumma lilla röret kan leda oss tillbaka till Brooklyn och hålla kvar Mario Brothers för alltid. Nej. Jag vet vad jag gör. Det var bra att jag planterar mig här. Det här ska Mario och Luigi få höra. Men vi får aldrig plats där. Klart att vi får. Mario gör alltid att vi hamnar i trångmål. Jag börjar nog bli trött. Den här lådan väger 10 gånger mer än förut. Var ska jag ställa den här lådan, er ondskefullhet? Släng den där borta. Hörde ni någonting? Nej då, hålla inbildning. Det funkar. Jag tror att jag för oss tillbaka till Brooklyn-röret vid middagstid när Mario Brothers har åkt in i svampriket. Rena snigelfarten. Akta pappa, inte mer gas för då pajar den. Vi tappar kontrollen. Nej, strunt i dem nu. Hjälp mig. Vi går för långt bak i tiden. Bromsa. Snälla lilla Mario. Håll den baby Luigi. Jag är en baby. De där reptilerna gjorde oss till spädbarn. Jag kan få oss på rätt kurs. Är vi på väg till det rätta året, kaxen? No! Vi är fortfarande bebisar. Tidsföret måste vara skadat. Vi måste snabbt tillbaka till huset där vi föll ner i avloppet. Vi som är så små kan ju hitta en genväg, va? Efter de där blöjrörmockarna. Rörmokarpluttarna fast. Här är vår chans. Vi smiter. Jag som älskar bebisar. Gullig, gullig. Mario bebisarna kom undan. Vad gör vi nu? Nu är det slut med barnleken. Hoppas det. Enda chansen att vinna över Mario Brothers är att bli vuxna igen.
ditt vidriga jag igen. Då fortsätter jag väl min avskyvärda plan då. Det var på den här platsen vi föll ner i avloppet och kom till svampriket. Tanten som bor här är lite knäpp. Låt du mig sköta snacket. Vem är det som knackar på mitt knä? Kära Nondo, någon har lämnat tre bebisar här vid min dörr. Men vi rörmockar, ni har ju ringt efter oss. Rörmockeri är farligt för små bebisar. Bättre ni går och sussar. Men så bra. Här kommer rörmockarna. Kupa och son, kostymmockare. Om de tror att vi är kostympappa så kan de aldrig gissa att vi inte är från den riktiga världen. Jag sa ju att jag är ett geni. Kostymmockarna till en tjänst, frun. Vi gör jobbet till en fest. Oj, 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 om Kopas pajar den rullt ska vi aldrig bli fullvuxna och rädda svampriket. Fixa mitt avlopp så snabbt ni kan nu, kostymmockare. För jag ska bada, jag ska ha fest. Lugn, det fixar vi. Vi fixar allt, frun. Vi måste stoppa Kopa på något sätt. Vad kan vi göra? Det finns ett sätt som man kan krympa Kopa på. De här rören är mer hopdrasslade än spaghetti. Här är avloppet i badkaret. Det öppnar vi. Kom igen, småglin. Här behövs babykraft. Vad gör vi nu? Vi smyger upp bakom och ger dem en riktig spolning. Nu pluggar vi igen avloppet. Mario Baby ska inte åka igenom det här röret igen. Hur går det, kostymmockare? Knip igen, va? Men så oförskämt. Ni sa ju faktiskt att ert jobb var en fest. Ja, visst. Och nu har vi en lek som heter Stoppa möblerna i avloppet. Okej, dags att stoppa partylekarna. Sätt på vattnet. Okej, nu ska vi öka trycket på de falska kopamockarna. Kaxe, hjälp mig, vårt plugg löser upp sig. Kaxe, mitt hus. Vad är det de gör med mitt hus? Bäst jag hämtar hjälp. Där var problemet. Kopa stängde av vattnet. Vad har vi här då? Några busiga Brooklyn-bebisar, va? Snabbt, kryp efter mig. Hallå där, vad gör ni, va? Besegla ditt öde. Nu kan Super Mario Brothers aldrig ta sig till svampriket. Alldeles utpumpad. Stannar Mario Brothers som bebis här i Brooklyn så kommer jag äntligen kunna fånga prinsessan och förslava hennes folk. Ja. Min tidsmaskin fungerar perfekt. Sikta in tidsrörstrålen på källarfönstret. Wow, mamma mia, vad hände? Jag är stor igen. Vad hände? Ingen aning. Vi har en halv minut på oss på rensa avloppet. Så, nu är det nästan klart. Och här är den hårdiga klumpen som startade det. Äntligen, riktiga rörmockare. Stanna på mitt party. Tack, men vi ska träffa en prinsessa.
Det är nog bäst för dig att lämna över kungariket nu. Ja, det är bäst att göra som kungsingen säger. Super Mario Brothers är kvar i barndomen. Var inte så säker på det. Vi fick loss proppen. Och nu ska ni få en propp så ni åker ur svampriket. Portus! Mm. Oh. Det här är ju värre än första gången Mario Brothers kom hit. Kom, vi pyser, kom! Bra gjort. Det lärde väl Koopa att aldrig ge sig på tiden. Eller på oss. Ja, jag tycker faktiskt han borde försöka med någon i sin egen storlek.